Ja, Alex, en fantastisk runda till, ja. 64. Fantastisk puttning. Berätta om rundan. Det var riktigt bra idag. Spela, allting flöt på bra och jag hade en skön känsla när jag gick ut och sen kändes det inte så bra på putting in, fick jag, men sen puttade jag helt otroligt på banan, så jag spelar med Jonas Blix som jag vet kommer spela bra och putta riktigt bra och stabil spelare, så det var jäkligt kul att få le med honom och inte leva med honom sedan landslagstiden. Och du höll på att sänka både 17 och 18 också, väldigt nära. Ja, det var helt sjukt bra långputtning. Jag har aldrig puttat så här bra, tror jag, från långt avstånd. Så jag drog väl i två stycken långa och hade några jättenära. Så, hur mycket regn fick du på dig? 6-7 hål, eller? Nej, det var mer på egentligen 16, 17, 18 kanske som det kändes av liksom, så man var lite noga med klubben och greppen och sådär, så nu regnar det ganska bra. Du är ju verkligen med nu. Är du lite överraskad över att det har gått så bra, eller kom du in med en bra känsla redan på torsdagen? Nej, det kändes senaste två veckorna har det nog känts helt otroligt bra jämfört med tidigare. Jag kände mig mycket mer confident. Sen visste jag att det skulle bli tufft, och det är en bana du måste spela. Du får inte bli frustrerad om du inte gör några birdies på par femmorna. Du måste hela tiden liksom hålla humöret uppe, och det tyckte jag att jag gjorde första dagen och fick utlöning för det, så, eller utdelning för det. Sen idag så visste jag att ska jag ha någon sorts chans så gäller det att spela bra, och på något vis gick det. Vad betyder det nu? Nu vet vi inte exakt hur det ser ut på leaderboarden, men du kan mycket väl få gå i ledarboll imorgon. Hur är det att vara tillbaka här och gå i ledarboll? Nej, det är otroligt. Det kändes som liksom kändes super idag att få spela med Jonas och en av de sista bollarna, och vi hade ändå kändes som peppa varandra lite. Så Jonas väldigt så här amerikansk inställning, väldigt positiv. Vi är europeer, eller han är europe, men spelar på Europa Touren ganska lite lugnare så här. Ni peppar varandra alltså. Ja, han peppar mig och så tänkte jag peppa honom också. Frågor, grabbar och tjejer. Det är kul alltså, det är så mycket lättare att spela när båda spelar bra och man ser puttar går i, och ja, han hålar en chip, då kan väl jag hålla en lång putt, och så lättare liksom, men om du ser bara ett lock på hålet som det kan kännas ibland, och sen när det är så här mycket publik, otroligt mycket publik idag, superkul alltså. Men jag tror de tycker kul när han kommer hem och från USA-touren har vunnit där borta och, som när jag vann för två år sedan. Så det är väl, ja, det blir väl kanske lite så liksom. Ja, men nej, det är skönt att gå två boll lite snabbare så. Nej, men jag, du vet, ja, det kändes så där, men du vet, man hittar till det någonting, det är alltid någon liten känsla man kommer på, som det här gjorde jag förra veckan, kanske lite mer så eller lite mer, för att få den här sköna rullen och inte behöva tänka på hur bollen ska komma ut, utan mer bara fokusera på vilken linje man ska ta. Så men när man börjar slår man några dåliga puttar och börjar tänka på det, då är det svårt att få i bollen sen. Ja, han är kanske en av mina bättre kompisar här ute. Vi spelade ihop förra veckan, två första varven. Spelade ganska mycket inspel ihop och sådär. Vad sa du?
Nej, det blir ingen bröllop. Det var förra gången. Ja, jag tyckte jag... Jag skulle inte vilja få ett nytt försök på det direkt, så... Nej, det var... Jag hålade som sagt några viktiga puttar och långa puttar. Sen hade jag några nära, men... det var grymt bra puttning som gjorde det. Sen var jag i stabilt spel också. Satte några wedgar lite närmare än vad jag gjort tidigare dagarna. Få lite lättare birdie puttar så här. Ja, men det blir, jag tycker det blir lättare för varje gång. Och sen är det också när man spelat en bana nu, har vinden varit likadan i tre dagar. Det blir ganska lätt att plocka klubbor, liksom man får, alltså det är mycket lättare när man vinner ena dagen dit, andra dagen dit. Som på 17 idag, så när man kommer upp dit så vet jag att det är en klubba mer än igår. Samma som för tre dagar sedan, eller två dagar sedan, så det blir lite lättare liksom. Och speciellt om man spelar bra och hamnar i ledning eller uppe där, så lite lättare så. Ja, det gör vi. Så vi bodde lite när jag kom ut på Europatouren, och han har alltid varit schysst mot mig. Vi har sett så jag tränade ihop en del, och jag har varit över i Finland och tränat och så här. Så ja, verkligen. Jag är riktigt sugen. Ja. Ja, jag tycker de kan göra mycket tuffare. Du ser ju på skårorna. Alltså du har ju en bana som du kan göra hur svår du vill. Men jag vet inte, de verkar vilja ha birdies. Jag tycker liksom så här, som sexan vet jag inte vad de gör med. Så här, tvåan kan de skicka bak. Så jag vet inte, jag tycker... Men så också, man har problem med några griner, men de kan, alltså, det är inget större problem. Det rullar jättebra liksom. Så. Nej, men jag vet inte, som förra veckan vann vi på 10 under, och det är ju en otroligt svår bana i sig. Den är otroligt utslaggivande från 10. Den här kan du få lite längd på det här, och sätter du svåra flaggor så kan du få det jättesvårt. Men så... Nej, alltså, jag har inget emot. Jag vill vinna. Det är det enda jag bryr mig om. Men ja, alltså, det är kul både och. Kul att göra birdies, kul att göra par. Och det betyder något också. Ja, det tror jag. Svårt att säga, men det, ja. Jag tycker man kan hålla som 17. Vissa riktiga birdiehål, man behöver inte vara så långa, men kan ju... Vissa andra kan de göra tuffare. Nu vet vi att tv och radio står och trampar och väntar på Alex. Tack ska ni ha. Tack, tack. Alex. Lycka tack. Till imorgon. Tack.